är Vera Winter och Hanna Ekström. Jag är artist och låtskrivare från Stora Lappträsk i Norrbotten. Och jag är violinist och producent ifrån Dalarna. Idén till musikföreställningen Leos började med att vi längtade efter att göra musik på ett friare sätt. Vi började jobba ihop och det blev ett album med låttexter på kalixmål. Och det albumet har nu blivit en musikföreställning som är skapad och framförd av oss. Musikföreställningen heter Leos, som betyder ljus på kalixmål. Och den handlar om ljus på många olika sätt. Ljus kan vara många olika saker. Vi kommer prata om fyrar och lyckokakor. Men också om drömsabotörer och maghjärnor. Vi kommer blanda musik, dialog, suggestiva ljudlandskap och bildprojiceringar. Våra magiska kostymer är skapade av kostymören Hanna Rönnbäck och regin står Siri Bengtén för. Leos är framförallt en musikföreställning som handlar om att bli modigare tillsammans. Hur vi kan kasta oss ut, men också att lyssna inåt och omfamna sig själv och livet som det är. På scen kommer vi använda oss av våra instrument som är sång, gitarr och fiol. Vi kommer också använda oss av programmerade inslag, looppedaler och fältinspelningar ifrån våra hemorter. Publiken kommer få uppleva folkton från Dalarna som möter visa och industriell elektronmusik. Och vi ser fram emot att spela musikföreställningen Leos på just din ort. Hoppas vi ses!